Josef, du deltog igår i en debatt om förutsättningar för snabbväxande företag där du gav dig på Centerpartiet ganska hårt. Vi ska titta på ett klipp därifrån. Jag har angripit Centerpartiet och redogjort för varför jag anser att partiet aspirerar på platsen som Sveriges riksdags mest destruktiva parti. Jag såg att många skrattade, men jag är fullt allvarlig och det här beror till mångt och mycket på att Centerpartiet får ju ständigt igenom sina mest destruktiva förslag. Jämför man med till exempel Miljöpartiet så håller ju åtminstone Socialdemokraterna dem hårt i tyglarna. Centerpartiet har så länge jag varit politiskt aktiv varit ett av de partier som gått i bräschen för just ett stort mottagande. Och det är så att säga har varit ett politiskt självändamål där det får kosta vad det kostar vill. Förmodligen så har man varit högst medveten om att en stor invandring är oförenlig med den svenska välfärdsstaten. Och kanske är det just därför man drivit frågan så hårt. Herr talman, Centerpartiet har ju faktiskt också fått de stora drag som man ville. Den svenska gränsen har länge stått mer eller mindre öppen för allsköns lyckosökare och invandrare av olika slag. Och Sverige har således översvämmats med människor från mindre lyckade samhälle där såväl utbildning och kultur många gånger ligger långt efter västvärlden. Under årtionden har Sverige varit som den kokande grodan, där arbetslöshet, bostadsbrist, sjunkande skolresultat sakta men ändå eskalerat. Förra året rämnade dock dammarna fullständigt. 164 000 asylsökande kom till Sverige på ett enda år. Kostnaderna skenar och förslagen på nya skattehöjningar slår nu som spön i backen. Bara kommuner och landsting beräknas behöva höja skatterna med 45 miljarder kronor. Detta samtidigt som staten nu tvingas låna upp tiotals miljarder bara för att klara utgifterna i mottagningssystemet kommande år. Och det här sker alltså mitt i en högkonjunktur. Plötsligt då ska också hundratusentals människor som aldrig betalat en krona i skatt i Sverige ha tak över huvudet. Vilket således skapat en akut och långtgående bostadsbrist i Sverige. Det är en bostadsbrist som i första hand har uppstått de senaste 10 åren under alliansregeringens öppna gränserpolitik som också fortsatte ända fram till i höstas. Och den här akuta bostadsbristen har, som tidigare sagts också i debatten, kommit att bli ett hinder för många svenska företag vid rekrytering. Som även om man finner rätt kompetens kan misslyckas i rekryteringen på grund av att man inte kan hitta bostäder. Varför gick du till så hårt angrepp mot Centerpartiet och vad handlade det här om? Ja, det var kanske lite så här okonventionellt att ge sig på ett enskilt parti i den här typen av debatt. Men jag tycker ändå det är viktigt att påtala Centerpartiets alla destruktiva förslag för svensk näringslivspolitik. Och det kan ju handla om saker som höjda skatter på diesel för bönderna. Det kan handla om hur man nu håller på att slå sönder energisystemet tillsammans med Miljöpartiet och Socialdemokraterna och så vidare. Saker som kommer slå hårt på det svenska näringslivet. Och jag tycker det är viktigt att påtala det så att väljarna får se även den sidan av Centerpartiet. Du pratade också en hel del om Centerpartiets historik här, hur de har varit öppna och öppnat upp Sverige för en kraftig invandring. Hur drabbar det här Sveriges näringsliv? Ja, någonting som har varit hett i debatten nu, det är just att snabbväxande företag inte kan få tag på bostäder om man hittar en rekrytering någonstans, kanske på andra sidan jordklotet, om man vill ha någon riktig spetskompetens. Då finns det inga bostäder att erbjuda den personen, så man kan missa den rekryteringen. Och bostadskrisen har ju till mångt och mycket uppstått kopplat till migrationspolitiken, och Centerpartiet är ju de öppna gränsernas parti. Och de har ju en stor del i skulden för den kris som Sverige står inför idag. Tack Josef.